sättet. Vi är född brainbombs. Men i Sverige hatar de oss. Det är också om vi inte hört talas om oss. Sverige? Vad är det? Finns det? Vi försöker inte få ut någonting här. Du har aldrig försökt få ut någonting. Det är en hobby. Inga annanstans heller. Nej. Ja, men vi gör vår musik för oss själva. Det är enda musik vi vill ha. Det enda sättet att få sin egen musik, det får göra han själv. Köp våra singlar, det vet jag. De är så jävla idioter som gör det. Amerikanare, speciellt Kalifornien, har alltid varit lätt lurade, så de är lättast att lura. Om de skulle se oss så skulle de få orgasm. Eller bli rädd. Båda. För vi är verkligt. Tyskland. Beneluxländer, Spanien, Portugal, Italien. Jag vet inte vad det handlar om. Jag heller. Jag vill gå hem.